Det är måndag och det är ju sedan gammalt, ja jag vet inte, sedan 12 år tillbaka i alla fall, så är det min traditionella fastedag. Det är dagen där jag inte äter någonting på åtminstone 24 timmar. Från söndag kväll till måndag kväll. Och det jag bara då dricker vatten och kaffe. Så det är inte den här, vad ska man säga, yoga-varianten eller kanske vegan-varianten på fasta där man får dricka smoothies eller fruktjuicer. Nästan alltid späckade med socker. Utan det här är en äkta, riktig fasta så tillvida att det tillförs inga kalorier i kroppen. Inga falska sockerarter, ingenting som triggar insulinutsöndring, utan strikt kalori noll. Och med effekten då att man stimulerar hormonell utsöndring, att minimera blodsocker och insulinutsöndring och att maximera fettförbränning. Det är poängen med det här. Och att så att säga stimulera det här hårdvirade och evolutionära systemet som finns i våra kroppar. Där allt i våran evolution syftade till överlevnad, tror jag lite så. Syftade till överlevnad. Och det är ingenting garanterade ständig och konstant tillgång till mat. Utan där man var tvungen att klara sig och överleva under väldigt svåra omständigheter. Och där man var hårdvirad att överprestera när just inte mat fanns. Därför att evolutionen tillåter inte att man bara ger upp och dör, så överlever inga arter. Så att det finns hårdvirat i oss, och när vi blir utan föda under en kort period, kortvarig svält. Svält är ett felaktigt ord. Men man inte får den här jämna tillförseln av mat så som vårt samhälle uppmuntrar oss till. Tre stora måltider och där till andra mellanmål också. Så finns det extremt positiva effekter att hämta. Om inte annat så är det här dygnet en oerhört värdefull motvikt till hela den ätstörning som vi allihopa i den moderna världen förleds in i och programmeras till att tro på och hur ska man uttrycka det? Programmeras till att missbruka. Väldigt många människor missbrukar mat, men väldigt många människor har ingen koppling till sina normala och sina ursprungliga grundläggande känslor av exempelvis hunger och mättnad. Utan man drivs bara av antingen stigande eller fallande blodsocker och sug. Man misstar ofta hunger för sug och det är inte alls samma sak. Hur som helst. Jag har skrivit och pratat mycket om fasta. Det finns andra effekter också. Lite djupare effekter. De tänkte jag prata om i morgon. Det är den första dagen av vad jag brukar göra då. Ungefär varje månad. Då kör jag lite längre än 24 timmar. I regel det dubbla. 48 timmar. Eller någonstans 36-60 timmar kanske man skulle vara lite mer precis att uttrycka sig. Och det är för att fördjupa effekterna. Så att det går bortom bara den hormonella reaktionen. Bortom blott fettförbränning och metabolförädling och metabolbalansering, vilket är nog så viktigt. Bortom ett dygn eller mer med väldigt låga insulinnivåer. Utan också, ni får ursäkta min något mediokra stretch här nu eller rörlighet. Lite svårt att formulera sig samtidigt som att göra det perfekt. Men hur som helst, att också erhålla det som man kallar för apoptos. Och autofagi, eller autofagi kommer i det första steget och sen apoptos. Det kommer jag prata om imorgon, men det går i korthet ut på att kroppen, eller rättare sagt cellerna, går ut med skräpet. Att sortera bort dysfunktionella celler och beståndsdelar ur kroppen. Hur som helst, en fastedag ska innehålla alla segment och alla faser och alla delar som en vanlig dag gör. Annars är det en väldigt dålig fastedag och skulle inte vara speciellt konstruktiv. Det innebär att jag har tränat mer, men jag har gjort en jättebra träningsdag. Jag simmade en timme i morse, en timme intervaller, lite blandat, nästan 3,5 tusen.
Åkte i runda slängar en timme skidor, skateskidor, mitt på dagen. Och har nu när klockan är pass 22-ish på kvällen varit på gymmet och kört ett ganska tufft pass. Väldigt tufft pass får jag säga. Med styrketräning, med en 10 minuter uppvärmning och sen 5 varv med bänkpress, ryggdrag med platta här, dra bakåt, ni får väl kolla på bilden på stories, sittande bröstpress i maskin, hip thrusters, 5 varv på det, bara 4 varv, riktigt tungt, det varje set var till utmattning och sen ett par set med bröstpress i sned bänk. Så att säga, runt 40 minuter, jätteeffektivt, passet gick hur bra som helst. Jag har varit i fastande läge 24 timmar och jag känner mig helt normal, helt vanlig. Och det har varit en normal fastedag så tillvida att jag har varit skärpt, pigg, koncentrerad, fokuserad, effektiv. Mycket entusiasm, mycket lust, mycket vilja, positiv känsla, proaktiv. Ja, det finns många positiva eller många metaforer till den positiva känslan som jag erhåller. Men det kommer en fortsättning och den kommer imorgon, för jag tänker köra nu då ytterligare ett dygn blir det väl, för att dagen efter på morgonen ska vi åka till Egypten och då kan det nog vara bra att ha ätit innan så att man inte hamnar i ett läge där man inte kontrollerar sitt your own destiny så att säga. Så att kolla gärna imorgon också på min YouTube, så ska vi ytterligare gå till botten med det här. Eller ja, till botten går vi ju faktiskt framförallt i de poddavsnitten som jag och Niklas gjort. I kontext nakna sanning, det måste vara 5, 6, 7 avsnitt om korttidsfasta hittills. Och mitt tips till alla er där ute som hellre läser Facebook, lyssnar på falska profeter eller på folk som säger att de tolkar studier för att läsa in hur verkligheten är. You are an experiment of one. Och det är det enda som spelar roll. Och om du testar fasta och det funkar för dig, så är det det enda som räknas. Nu visar visserligen också väldigt mycket trovärdig forskning att korttidsfasta är ett oerhört effektivt sätt att inte bara stävja framtida sjukdomar, men att också gå ner i vikt och att bryta dåliga ätmönster. Men vi kommer ju inte ifrån att det också är ganska kontroversiellt och det finns enorma ekonomiska incitament på att fortsätta hålla människor feta, sjuka, olyckliga och beroende. Och det finns naturligtvis väldigt många falska profeter som inte drar sig för att gå deras ärenden, och det finns många som säljer sitt namn och sitt ord på forskningsrapporter som inte är vattenvärda. Så att utveckla ditt kritiska tänkande. Det är fullt rimligt att korttidsfasta är både sunt, evolutionärt, naturligt och oerhört mänskligt. Så fortsättning följer imorgon. Peace out!